Uppdrag granskning ikväll om Privata Hälsans förskola som ska vara en av landets bästa. Det var hälsa, friskvård, rörelse, sunda livsvanor. Och det är sånt som jag står för. Och tycker att det är viktigt att förskolan ger alla barn en bra start i livet. Men mina mejl som du har, hur kommer det sig att du har dem så att säga? Till slut så fick de så lite mat så det kom hit en praktikant och ställde sig och bakade bröd på morgnarna. Och vad sa personalen? Att de var ju hungriga. De fick ju jättelite mat. De fick knäckebröd och vatten. Vi har sett exempel på där vinstintresset kan kollidera med de gamlas behov inom äldrevården. Och det här har vi också sett inom skolan. Nu handlar det om de absolut yngsta barnen. Sedan några år tillbaka så finns privatägda Hälsans förskola med verksamhet både i Uppsala och i Stockholm. De säger sig vilja driva några av landets absolut bästa förskolor. Och inriktningen är god och trygg miljö och bra och näringsrik mat. Det här har visat sig vara en god business och vinsterna har ökat i snabb takt. Ägaren och grundaren Bijan Fahimi är folkpartist. Han sitter i styrelsen för Svenskt Näringsliv och driver också en PR-byrå. Han ska precis som ni just titta på vårt reportage som handlar om hans egen skapelse. Och frågan vi ställer oss och som han ska få besvara: får barnen ens äta sig mätta på hans förskolor? Reporter är Jorun Collin. Jag skriver till er med anledning att jag måste börja tillaga och servera mindre mat. Jag tycker själv det är tråkigt, men ska försöka tillaga mat så att ni kan bli mätta, men det är svårt. Tack för er förståelse, kocken Emerson. I augusti 2013 anställs Emerson Araya som kock på en förskola mitt i Stockholm. I 12 år har han lagat mat till barn på både skolor och förskolor. Nu har han börjat på Hälsans förskola, men inget blir som han trott. Till sist skickar han ett mejl till sina kollegor där han skriver att det finns för lite mat för att göra barnen och personalen mätta. Han vet inte att han bara är en i raden av kockar som ställts inför en närmast omöjlig uppgift. Den här historien börjar 4 år tidigare i Nacka utanför Stockholm. Först låg den nära och sen så var det ju Hälsans förskola, så de skulle ju ha fokus på hälsa och rörelse och bra mat bland annat. Hur fick du veta att det var det som var deras? Det var det de sa när jag var där på besök. Mm. Så var det. Och vad tyckte du då? Hur var första intrycket? Men det var bra. Jannica Drugges son är 13 månader när han börjar på den nyöppnade fristående förskolan i Nacka. Det är november 2009. Jannica är 24 år, ensamstående och ska tillbaka till heltidsjobbet på kontor. Hon tycker att förskolan verkar bra, men märker snart att det är något som inte stämmer. Det som vi reagerade på, det var trots att de hade sån fruktansvärd personalbrist så tog de in fler och fler barn. Och man visste aldrig vem som tog emot barnen när man lämnade dem. Det var alltid vikarier. Andra foten. Om du äter upp den så kan vi komma iväg. Ett halvår senare flyttar Petra Kromnov och hennes familj hem till Sverige efter 4 år i Tyskland. Sonen Nils får plats på Hälsans förskola i Nacka. Kan du beskriva hur det var att lämna din son på morgnarna? Man fick gå runt och leta efter någon som kunde ta emot.
liksom, hallå, är det någon här? Man gick in och tittade och till slut så kanske man hittade någon. Det var liksom sån kaos på allting. Det fanns ju inte leksaker nog, det fanns liksom ingen sand i sandlådan. Anna. Det händer att personal lämnas ensam med stora barngrupper. Och föräldrarna kräver att ledningen tar tag i problemen. De skyller ju bara ifrån sig på personalen. Och på... Det var så här, vi är medvetna om problemen. Men det är ni som hämtar era barn för sent. Och det är personalen som överdriver. Och... Så man kom ju liksom ingenstans alls på de där mötena. Och det vart ju ingen förbättring. Efter 2 år av klagomål bestämmer sig Hälsans förskola för att anställa en verksamhetschef. Ja, jag såg en annons i tidningen. Jag hade egentligen inte alls tänkt söka något jobb där. Men det var det var någonting nytt. Det var hälsa, friskvård, rörelse, sunda livsvanor. Och det är sånt som jag står för. Och tycker att det är viktigt att förskolan ger alla barn en bra start i livet. Så ur det perspektivet så sökte jag. Eva, som vi kallar henne, anställs som chef på huvudkontoret. Hon ställer upp på intervju mot löftet att hennes namn och bild inte kommer att visas. Hon har jobbat inom förskolan sedan tidigt 80-tal och varit förskolechef sedan 90-talet. Nu ska hon vara med och utveckla verksamheten och hon får ett första uppdrag på förskolan i Nacka. Ja, jag fick ju också ett uppdrag när jag kom från styrelsen som jag tyckte var spännande. Och det var ju att ta reda på varför det var sån genomströmning på personal, varför så många slutade. Lokalen är tillfällig tills kommunen byggt den nya byggnaden där Hälsans förskola ska vara. Och i Evas uppdrag ligger att göra föräldrarna nöjda. Eva berättar att vissa rum på förskolan hade varken möbler eller leksaker. Så hon handlade det hon kallar för basmaterial. En lekställning, bollar, lite byggmaterial för de mindre barnen. Jag handlade, ja. Och då blev jag ju uppkallad och utskälld av hela styrelsen, mer eller mindre. Uppkallad? På huvudkontoret. Och fick sitta själv. Och de satt mitt emot mig, 3 personer, och spände ögonen i mig och sa att jag hade gjort ett väldigt dåligt jobb och att de var väldigt upprörda för att de behövde de här pengarna för att kunna skaffa fler förskolor, inte till att jag skulle göra av med pengarna. Så då började jag väl förstå att jag hade hamnat i klistret riktigt rejält. För det var ju stick i stäv med vad vi hade sagt från början. Och då förstod jag att det här kommer inte lösa sig på något bra sätt. Det börjar allt fler barn och inskolningarna pågår för fullt. Efter ett tag märker föräldrarna att det finns ett annat problem än för lite personal och leksaker. Barnen är hungriga när de hämtas på eftermiddagarna. Här är köket. Till slut så fick de så lite mat så det kom hit en praktikant och ställde sig och bakade bröd här på morgnarna. Nej. Jo, det är sant. Vad fick ni höra om det då? Alltså... Det var personalen som sa det. Men vi fick inte säga någonting för dem. Så att... Och vad sa personalen? Att de var ju hungriga. De fick ju jättelite mat. De fick knäckebröd och vatten. Sen kom jag till förskolan en morgon och då visade sig att barnen fick vatten och hårt bröd till frukost. Och nu pratar vi igen om väldigt små barn och... Jag reagerade jättestarkt på det och frågade personalen, men hur tänkte ni nu? Varför ger ni barnen vatten och hårt bröd till frukost? Och då svarade de, ja, vi har ju bett om mera pengar flera gånger, men vi får ju inte mer. Vi har 300 kronor i veckan och det ska räcka till frukt och mjukt bröd och fil och sådana saker. Och mjölk. Och det räcker i ungefär i 3 dagar, sen är det slut. Så de andra 2 dagarna så kan inte barnen få något av det här. Och jag trodde ju att det var ett skämt. Jag trodde att det var ett missförstånd såklart. Så jag sa, ja men jag har ett kort här till affären. Jag går och handlar. Så gick jag och handlade. Och tänkte att det här var ju bara ett dumt missförstånd. Förstås. Men då hände samma sak igen. Att då blev jag igen uppkallad. Och då sa ju
vd:n till mig att jag var inte anställd för att vara ett fackligt ombud för personalen, utan jag var anställd för att vara chef. Och jag var väldigt dålig på mitt jobb, var hennes uppfattning. Hon ansåg att jag inte klarade av mitt jobb överhuvudtaget då. Men alltså, de kan ju inte ha haft knäckebröd och vatten till frukost. Jo, de hade knäckebröd och vatten. Och det var samma argument där, att pengarna skulle inte räcka till att göra deras vision. De sa att vi ska ha hög beläggning och låga kostnader för att vi ska kunna nå vår vision som var 50 förskolor på 5 år. Eva går ut från mötet och sätter sig framför sin dator. Hon kan inte riktigt bedöma vad det är som händer. Men nu förstår hon varför personalen på förskolan slutar. Hon stänger av datorn, reser sig och går hem. Och hon kommer inte tillbaka. Det tog 6 veckor innan hon sa upp sig. Men Petra och Jannica, de är kvar med sina söner på förskolan. Tillsammans med några andra föräldrar startar de en sluten grupp på Facebook. Nu är matbristen så tydlig att föräldrarna själva går och handlar. Jag och Lena har gjort veckans mellisinköp. 4 stycken megastora cornflakespaket, 4 stycken gurkor, 2 korgar kiwi. Slutsumma 717 kronor. Om någon vill vara med och dela på kostnaderna är ni hemskt välkomna. Annars kanske någon annan kan köpa nästa vecka. I den här Facebookgruppen så la vi ut allting. Vi sa att vi måste agera. Jag började kontakta kommunen. Kommunala förskolor granskas av Skolinspektionen. För fristående förskolor är det istället kommunen som ansvarar för tillsynen. Hos Nacka kommun hittar jag flera klagomål som rör Hälsans förskola. Oroliga föräldrar berättar om en otrygg verksamhet. Och förskolechefer vittnar om att olyckor skett eftersom förskolan är underbemannad. Vad är det egentligen som hänt på förskolan i Nacka? Jag vill träffa företagets vd Malin Hökeberg för en intervju. Malin Hökeberg. Hejsan Malin, jag heter Jorun Collin och ringer från Sveriges Television och Uppdrag granskning. Hej! Hej! Jag har några frågor om Hälsans förskola. Okej, jag svarar jättegärna, men just nu passar inte bra. Jag är faktiskt hemma och vabbar. Men kan inte vi boka en tid? Väldigt gärna. Ja. Hur ser det ut tisdag, onsdag nästa vecka? Någon av dem? Om du skulle kunna mejla mig, för jag har inte med mina barn. Så jag har väldigt svårt att kolla mitt schema just nu. Ja. Men skulle du kunna mejla mig? Absolut. Så kan jag återkomma med en tid som passar. Absolut, det gör jag. Det vore jättebra. Ja, men toppen. Okay. Då hörs vi igen. Ja, det låter jättebra. Tack. Hej. Hej då. Jag mejlar henne förslag på när vi kan ses och ber henne återkomma. Men det kommer att bli svårt att få till ett möte. Men om det var så illa då, som du säger, varför hade du kvar din son? Jag hade liksom inget annat alternativ just då. För det är ju dagisköer och mitt i terminen och det var hemskt. Alltså i slutet där efter jag hade hämtat honom där, när det var så där mycket barn och ens personal, då gick jag ner i arbetstid så jag kunde hämta honom innan 3 varje dag. Och vissa föräldrar tog ut föräldraledighet, andra tog led från jobbet för att slippa lämna dem där, just för att det är omöjligt att hålla koll på så många barn. Så att det är ett under att de inte gjorde så mer illa än vad de gjorde. Hälsans förskola som skulle vara så bra har blivit något helt annat för föräldrarna i Nacka. Men medan krisen pågår för fullt så fortsätter företaget Hälsans förskola att växa. För det här handlar inte bara om en förskola i en förort till Stockholm. Det här handlar om ett bolag med stora planer. Det var här allt började. Företaget öppnade sin första avdelning vid torget i Rinkeby 2007. 2 år senare invigs nya förskolor i Märsta och Nacka. Och företaget vill fortsätta växa. I början av 2011 startar de 2 nya förskolor.
i Vårberg i Stockholm och i Gottsunda i Uppsala. Men företaget letar också efter förskolor att ta över. I Älvsjö utanför Stockholm ligger en annan fristående förskola som har stora ambitioner när det gäller barnens mat. Det skulle vara bra mat. Det var det viktigaste. Det var nästan inga begränsningar på maten. Det skulle vara närodlat, närproducerat. Och nötköttet som vi fick, det var från en gård i Roslagen. Och köttet för övrigt, det skulle vara svenskt. Och när vi serverade korv så var det hög kötthalt i korven. Det var viktigt. Maria Wallenor är kock på förskolan i Älvsjö. Hon har många års erfarenhet från skola och förskola. Och nu blir Hälsans förskola hennes nya arbetsgivare. Hälsans förskola, det lät ju bra. Vi trodde att det skulle bli bra, för det lät ju bra. Så redan i april så kom chefen och sa att vi hade förbrukat hela årets budget för matbudget. Och hur länge hade du jobbat för dem då? Hur länge hade de styrt skolan? Ja, de hade väl bara varit en månad. De kom på vårkanten. Det var februari eller mars, det kommer jag inte ihåg. Men de kom på våren i alla fall och köpte hela verksamheten. Och i april fick vi reda på att vi hade gjort av med hela årets matbudget. Det var du som hade gjort av med den då? Ja, typ. Mm. Vad sa de då? Nej, att vi inte fick fortsätta så. Vi fick skära ner på det mesta. Men det kanske hade varit lite väl mycket då att köpa så hög kötthalt på korven och... Ja, det kan väl tänkas. Man behöver inte gå från det bästa till det sämsta. Jag skulle köpa absolut den billigaste korven, sa hon. Och jag talar om för henne då att vi har haft bättre korv tidigare med hög kötthalt. Ja, men det märker inte barnen, sa hon. Gör de det då? De kanske inte märker det? Jag vet inte, de kanske inte märker det, men man vill väl ändå att barnen ska ha bra mat. Som förälder, jag är själv barn, så vill man hellre att det ska vara kvalitet på maten än bara det billigaste. Maria berättar att förskolans ägare kom till köket och gick igenom hur maten skulle lagas. Tidigare hade Maria serverat mjukt bröd till frukosten, men det var det slut på nu. Vad jag reagerade på också, det var att de allra minsta barnen, de hade ju knappt tänder i munnen. De var ju bara ett år de minsta. Kanske bara ha två tänder eller inga alls. Och jag sa att vi måste få beställa hem bröd som de kan äta, typ sån här delikatessbröd. Som är lite mjukare hårt. Det är lite tunnare skivor. Men det fick jag inte heller, för att det var onyttigt. Ja, men det finns ju fullkorn, sa jag. Men det fick jag i alla fall inte beställa hem. De små barnen fick tugga med gommen. Det mjukade, knäckebrödet mjukades upp i gommen, sa hon. Sa chefen för Hälsans förskola det? Ja. Och vad var motiveringen till att du inte fick köpa det tunnare brödet? Det var onyttigt, sa de. Och vad tror du om det? Nej, det tror jag inte på. Jag tror på att snarare att det var för dyrt. För det är dyrare. Vilka är det egentligen som står bakom företaget? Narges Moshiri är förskolläraren som tillsammans med sin man Bijan Fahimi startade Hälsans förskola 2007. Fahimi satt under flera år i Folkpartiets styrelse och har varit ersättare i riksdagen och Europaparlamentet. Han äger och driver en PR-byrå och har styrelseposter i tunga organisationer som Svenskt Näringsliv och arbetsgivarorganisationen Almega. Till en början är Narges Moshiri vd för Hälsans förskola. Men 2012 tar Malin Hökeberg över vd-posten. Samtidigt som hon också blir delägare i företaget. Jag får några interna dokument från Hälsans förskola skickade till mig av en anonym källa. Det är en presentation på 42 sidor som är döpt Mål och vision. Hög lönsamhet gör att vi kan växa med egna resurser. Hur förblir vi lönsamma? Hög beläggning. Snabb beläggning vid nyetablering. Kostnadskontroll. Effektiv organisation. Dokumentet visar på stora visioner. Målet är att 2015 ha 50 förskolor och en omsättning på 300 miljoner kronor.
De vill expandera till andra delar av Sverige, dit fristående förskolor ännu inte nått. De har höga lönsamhetsmål och nya förskolor ska snabbt gå med vinst. Samtidigt, samma år som de formulerar sina visioner, stormar det rejält i Nacka. För vad betyder egentligen kostnadskontroll på Hälsans förskola? Förskolan i Nacka har 5 platschefer under 2 år. Jag får kontakt med flera av dem. Jag ansvarade för flera olika förskolor. Jag skulle vara kostnadseffektiv, sa de. Det betyder snål. En full förskola och fullt med personal. Då var vi 65 personer och jag fick beställa in ett 50-tal portioner mat. Det är klart att alla inte blir mätta då. De frågade, går det att dra ner ännu mer? På fredagar? Behövs verkligen pålägg utifrån ett näringsperspektiv? Mellis var knäckebröd och vatten. Jag sa upp mig. Jag hade jobbat på förskola sedan 1972 och hade mycket erfarenhet. Det jag såg på Hälsans förskola hade jag aldrig tidigare varit med om. Ihopplockade möbler, skitsaker. Det var så skruttigt. Trodde att jag kommit till Ryssland. Och så maten. Om vi hade 40 barn och 10 vuxna så fick vi minska 10-15 portioner. Det var vedervärdigt och jag sa upp mig. Klagomålen i Nacka blir till sist så många att kommunen griper in. Linda Norberg är ordförande i utbildningsnämnden. Hon var ansvarig när Hälsans förskola etablerade sig i kommunen. Vi har ett drygt 60-tal anordnare i Nacka. Det är allt från små föräldrakooperativ till större företag som till exempel Pysslingen. Men Hälsans förskola är bland, ja, utan tvekan bland det mest flagranta klagomålsärendet som vi någonsin har haft. En förskolechef som jag pratade med som beskriver det som att det var som att komma till Ryssland. Mm. Vad tänker du när du hör det? Det är inte den standarden jag vill ha på förskolorna i Nacka. Förskolechefer och föräldrar som jag har pratat med, de berättar om knäckebröd och vatten till frukost och mellanmål. Har du hört det? Jag har inte hört just den beskrivningen, men jag vet att det har funnits synpunkter och klagomål på måltidsupplevelsen och också måltiderna. Efter 2 år av anmälningar hotar Nacka kommun att dra in tillståndet och ställer en rad krav på ägarna. Kritiken handlar främst om att barnens miljö inte är trygg och säker. Och Hälsans förskola bestämmer sig för att lämna kommunen. Men frågan om maten utreds aldrig och nämns inte bland bristerna. Vi tittade på måltiderna utifrån de klagomålen som dök upp. Men vi har inte med det i auktorisationen. För det finns inget något tydligt lagstöd för den typen av klagomålshantering i förhållande till tillståndet att driva förskola. Det är rekommendationer från Livsmedelsverket. Men maten faller under det som beskrivs som omsorg i skollagen. Mm. Och omsorgen är ju oerhört viktig. Absolut. Och en av de största bristerna som Hälsans förskola hade. Men även Nacka kommuns utredare har ju konstaterat att det var mycket klagomål på just maten. Mm. Är inte det viktigt att lyfta upp då och utreda ordentligt? Hur ser det egentligen ut med maten? Mm, absolut, är det. Ska vi göra ett nytt föreläggande framöver så är det definitivt någonting jag kan tänka mig att ha med mig. Att vi också dokumenterar det tydligare. Hälsan, de öppnar i augusti 2009. I december 2009 börjar ni få de första anmälningarna och sen får ni en stridström av anmälningar under hela 2010 och hela 2011. Mm. Och först i slutet av 2011 så kommer ni med de här punkterna som ni tycker att Hälsans förskola inte uppfyller. Mm. Varför tog det så lång tid? Med facit i hand så tog det ju väldigt lång tid eftersom vi nu också har ett facit som säger att Hälsans förskola inte kan driva förskola i Nacka och inte bör driva förskola i Nacka. Det var jätteskönt. Det var... Då kändes det som att vi hade vunnit, liksom. Så, då är det klart. Ska vi börja? Ja, jag. Åh, sur den var. Och sen marknadsför sig som Hälsans förskola. Det är helt sjukt. Bara det, tycker jag. Nu blir jag så upprörd. Blir du upprörd? Vad är man när man är upprörd, då? Man bara...
smurfen. Förskolan i Nacka stängs och bommas igen i slutet av 2011. Efter turbulensen ligger företaget efter i sina expansionsplaner. I februari slås portarna upp till en ny förskola i Årsta i Uppsala. I maj tar de över en förskola på Södermalm i Stockholm. Och sen öppnar ytterligare en förskola på Kungsholmen. Nu fördubblas antalet platser på Hälsans förskola. Men de ansvariga i Stockholms stad, där Hälsans förskola nu öppnar i lokal efter lokal, har ingen aning om vad som precis hänt i grannkommunen Nacka. Mitt uppdrag är ju att i första hand granska de förskolorna som ligger inom Stockholms stads gränser. Det är det som ingår i så att säga, tillsynsansvaret för utbildningsförvaltningen i Stockholms stad. Men om de bedriver, alltså samma företag har en förskola i grannkommunen och de driver den så dåligt så att de får inte fortsatt förtroende. Men samtidigt så öppnar de inom ditt område. Är det inte relevant för dig då att veta vad som... Man kan säga så här, i vårt tillsynsarbete så all information vi kan få gynnar ju så att säga våra verksamheter. Att vi ser till att barnen i Stockholms stad har en god förskoleverksamhet. På den nystartade förskolan på Kungsholmen i Stockholm har Daniel Wikenmarks son, som är 1,5 år, just börjat. Det är hans första barn och Daniel vet inte riktigt vad han ska förvänta sig. Första intrycket är bra. Vi kände att ja, men det här kör vi på. Och de hade eget kök, lagade maten där. Det tyckte jag var jättebra. Han märker ett par gånger att sonens blöja inte är bytt. Säger till personalen och tänker inte mer på det. Men så en dag får Daniel ett mejl. Det var i september, i början av september, gick det ut ett mejl från en annan förälder eller som hade sitt barn där tidigare men som tog bort barnet innan sommaren. Och de var deras, vad de hade sett och uppmärksammat. Och de rekommenderade alla att ta sina barn från det här dagiset. Bristerna radas upp. Exceptionellt stor personalomsättning. Såriga rumpor efter dyblöta blöjor. En miljö som mest liknar förvaring. Och så kommer det igen. Maten. En så låg matbudget att det rimmar illa med konceptet Hälsans förskola. Föräldrarna på Kungsholmen börjar diskutera med varandra. Precis som föräldrarna i Nacka gjorde. Jag trodde inte mina ögon när jag såg vad de hade serverat till lunch för inte så länge sedan. Tog bild och bifogat detta till er. Jag fick tårar i ögonen som mamma när jag såg att min dotter och alla andra bara fick detta serverat till lunch. Andra gånger när jag hämtat runt Mellis så har jag sett att de serverar bara riskakor eller skorpor utan pålägg. Föräldrarna kräver svar på sina frågor och i september 2013 hålls ett krismöte. Varje punkt man diskuterade från mejlet så var det alltid någon annans fel. Eller... Det var många frågor när det gällde personalfrågor, att det var lite varför personal har slutat. Då kunde man inte fick man inte nämna det på grund av någon sekretess för den här personen. Men när vi tog upp den här dåliga maten och visade även ett foto på en av lunchmåltiden man hade fått. Då hängde han ut kocken med namn och allting. Och sa att det var hans fel. Vad tänkte du då? Jag är ganska övertygad om att personalen gör sitt bästa under de förutsättningar som de har. Jag tror inte att det är lätt att jobba när man har en ledning som hela tiden försöker pressa det yttersta ur en. 3 dagar efter mötet skickas ut ett mejl där vd:n Malin Hökeberg svarar på kritiken. Förskolan Kronan startades för ett år sedan. Verksamheten präglades av en del problem som inte är helt ovanliga för en nystartad enhet. Det stämmer att vi under året hade problem med våra rutiner kring blöjbyten. Under våren har vi etablerat skriftliga rutiner för när blöjor ska bytas. Vi hade kvalitetsproblem i köket mellan april-juni. Emerson, som började i augusti,
har lång erfarenhet av att arbeta i förskolekök och har en gedigen kunskap om egenkontroll, allergier och näringslära, vilket lett till en dramatisk förbättring av maten. En dramatisk förbättring av maten efter tidigare kvalitetsproblem, skriver vd:n. Men vad hon ännu inte vet är att kocken hon pratar om, Emerson, kommer att berätta för oss hur det verkligen ligger till. Jag försöker återigen att få träffa Malin Hökeberg, men hon meddelar att hon vill svara på mina frågor via mail. Så jag skickar henne mina frågor. Jag får kontakt med allt fler kockar som under olika perioder arbetat på Hälsans förskola. De berättar oberoende av varandra om hur budgeten var så liten att det var omöjligt att laga bra mat. Hur de ibland bara hade råd med knäckebröd och skorpor utan pålägg till mellanmål. Kockarna berättar att de hade 12 kronor per barn och dag. Det skulle räcka till frukost, lunch, mellanmål och frukt. Och av den budgeten skulle även personalen äta. De vuxnas mat skulle alltså tas av barnens. Jag gör ett stickprov och frågar 10 kommuner hur förskolornas matbudget ser ut. Svaren varierar mellan drygt 15 kronor som lägst och 30 som högst. Ingen av dem låter personalen äta från barnens budget. Jag får tag i ett mejl som Hälsans förskolas vd Malin Hökeberg skickat till en i personalen. Där bekräftar hon det kockarna berättat. Angående budgeten i köket så brukar vi inte räkna de vuxna, utan 12 kronor per barn inkluderar maten till barn och vuxna. Fungerar det? 2-3 månader hade jag jobbat. Då började allting förändras. Villkoren ändrades och så. Vad var det som förändrades då? Att budgeten som var tänkt att gå till maten, den minskades hela tiden. Vi bråkade hela tiden om pengar. Jessica Malmberg var kock på Hälsans förskola. När hon började fick hon veta att personalens mat ska dras från barnens. Och några månader senare berättade ledningen att det ska göras schablonavdrag för sjuka barn. Ja, och skulle alla råka vara där, ja då räcker ju inte maten. Då sa de, ja men då kan man ju alltid äta en knäckemacka istället. Om man inte blir mätt. Vad tänkte du om det? Nej, jag tycker inte att det är okej. Maten måste räcka till alla. Alla måste kunna få en fiskbit var om det är det som serveras. Jessica berättar att hon flera gånger tog upp problemet med den låga budgeten med en av vägarna. Och vad fick du för svar? Ja, att jag måste vara hårdare mot personalen, se till att de inte äter så mycket. När vi var nere på 9 kronor per person och dag, eller per barn och dag, då kände jag att jag inte kunde göra bra mat längre. Men 9 kronor? Det är väldigt lågt. När sjuka barn och personalens mat dragits bort från Jessicas budget så räknar hon ut att hon har 9 kronor kvar per barn och dag. 9 kronor som ska gå till frukost, lunch, mellanmål och frukt. Efter ett knappt år säger hon upp sig och jobbar idag på en annan förskola i Stockholm. Kan det vara så att Hälsans förskola går på knäna? Att företaget inte har råd att lägga mer pengar på maten? Men något sånt kan jag inte se när jag granskar rapporterna från företaget. Tvärtom, Hälsans förskola bara växer. För varje barn betalar kommunerna ut mellan 6 000 och 11 000 kronor i månaden till företaget. Omsättningen stiger hela tiden, trots problemen i verksamheten. Från 6 miljoner 2009 till 11 miljoner
33 miljoner och 2012 48 miljoner kronor. Och det blir pengar över i kassan. 2011 och 2012 går företaget med sammanlagt 8 miljoner av skattebetalarnas pengar i vinst. Samtidigt som problemen på flera av förskolorna fortsätter. På företagets hemsida står det: Hälsans förskola strävar efter att ge barnen en hälsosam start i livet genom rörelse och allsidig kost. På förskolan får barnen frukost, lunch och mellanmål. Alla måltider är näringsriktiga och noga planerade utifrån ett hälsosamt tänkande. Jag har svårt att få det hela att gå ihop. Företagets bild utåt och vittnesmålen jag hör från personal och föräldrar stämmer inte överens. Jag ser interna mejl där en platschef berättar att maten inte räcker. Men vad kommer hon att säga när jag frågar henne om det finns tillräckligt med mat? Vi har alltid tänkt att det ska finnas mat så att det räcker till alla, absolut. Vi har ju alltid lite extra, till exempel knäckebröd finns alltid att ta till och vi har alltid liksom extra resurser att plocka fram. Så det upplever jag inte är något problem. Och hur skulle du beskriva maten? Vad tycker du? Fantastisk. Jag tycker den är fantastisk. För det är så här, jag har sett några mejl också som du har skrivit. Och där står det till exempel skickat den 30 april 2013. Det har varit väldigt lite mat de senaste dagarna till Vårberg, även förra veckan. I Älvsjö har de nu varit utan mjölk i 2 dagar. På backen så är det ofta för lite mat. Vi har ändå inte ändrat barnantalet om barn varit sjuka. Men ändå så är det väldigt, väldigt lite. Igår så var det så lite potatis så att vissa pedagoger inte åt någon potatis alls för att barnen skulle få. Idag var det för lite både ris och gryta. Ja. Det låter som att det inte är jättebra. Ja, nej, men det kan ha varit någon period där som sagt som vi har haft problem i övergången, nya kockar och sådär. Men som sagt, vi har alltid sett till att alla barn får mat och att vi tar fram från frysarna. Men mina mejl som du har, hur kommer det säga att du har dem så att säga? Jag kan inte berätta det. Mm. Och såklart att det blir lite märkligt när du säger att maten är fantastisk och så samtidigt så ser jag de här mejlen som du har skrivit. Mm. Där det inte låter helt fantastiskt. Vad tänker du om det? Nej, men det helt fantastiska som jag beskriver, det är ju nu med den här nyaste kocken. Och däremellan har det också varit fantastiskt. Nacka kommun granskade aldrig hur det egentligen stod till med maten. Maten som enligt företaget är så viktig. Hur ser det ut i de andra kommunerna där hälsans förskola finns idag? I Uppsala hittar jag inget. Men i Stockholm finns flera klagomål mot företaget. Och kommunen har efter inspektioner konstaterat brister på 4 av förskolorna. Men kommunens kritik handlar inte om maten. För än en gång, precis som i Nacka, går inspektörerna inte in och granskar maten. Jag vill veta varför. Det vi gjorde när vi var på inspektion då i september, det var att vi tittade på, det var ett antal brister som hade framkommit då från föräldrar i de anmälningar som hade kommit in. Och det här var en av de bristerna. Då begär vi givetvis från huvudmannen en redovisning hur de tänker kring det här, kring den här bristen. Men att fråga ledningen, är det tillräckligt? I det här fallet bedömde vi att det var tillräckligt. Men tänk om de ljuger då när de svarar? När vi gör vårt tillsynsarbete, det gör vi på många olika sätt. En del är att vi inspekterar verksamheten, en annan del att vi tar in information från huvudmannen och en tredje del att vi också tar in information från föräldrar. Då gör vi en samlad bedömning, så vi väger in annan information också som vi får in. Men ni har pratat med föräldrar och med personal om de här problemen med maten? Vi har fått in de här anmälningarna från föräldrar som de har tagit del av. Och sen har vi begärt en redovisning från, eller intervjuat huvudmannen kring de här, vilka åtgärder man tänker vidta och vilka då anledningar de ser att det finns till att det funnits sådana här brister. Mm. Men då frågan är ju helt enkelt bara ledningen. Ni gör ju ingen vidare utredning än så. Ni har anmälningarna som underlag och sen frågan i ledningen. Alltså för mig så låter ju inte det som en gedigen utredning.
Det är ju så att det fanns en bredd i de här bristerna då som föräldrarna skickade in. Då gjorde vi en allmän inspektion och tittade på en mängd olika saker i den här verksamheten. När jag frågade förut så sa du att frågor ställdes också kring matbudgeten där huvudmannen informerade om att barnen ska få äta sig mätta och att det inte fanns några ekonomiska restriktioner kring detta. Men tänk om det finns restriktioner runt det då? Utgångspunkten och det viktiga i det här det är ju att barnen ska få en bra mat på alla förskolor i Stockholms stad, den här förskolan också. Och det kommer vi följa upp i den granskning som vi kommer göra här under våren. För jag vet vad de har för budget. Jag har ett mejl från vd:n här där hon skriver att det är 12 kronor per barn och det inkluderar maten till barn och vuxna. Då är det ekonomiska restriktioner och det är dessutom väldigt lågt. Det vi kommer bedöma om det är rimligt. Det är ju jättebra att den informationen kommer fram. För det vi kommer göra i vår granskning att vi kommer titta, är det här rimligt? Blir det en bra kvalitet? Får barnen en bra kost helt enkelt i den här verksamheten? Men hur ska ni kunna få fram det här? Jag menar, för ni har ju bara anmälningarna från föräldrarna och personalen. Och sen frågar ni ledningen. Mm. Jag menar, ni kommer inte komma fram till det här genom att fråga ledningen. Om vi får information och om vi har anledning att följa upp vissa specifika delar av de här bristerna framöver i fortsatta granskning. Men så det är ju i så fall för att du får det från mig nu, eller hur? För att i beslutet, där stod det ju, hade ni ju inga anmärkningar på maten. Där var det ju precis som du sa, personalomsättning och den pedagogiska miljön. Men maten var ju ingenting. Så det var ju färdigutrett enligt ert beslut i alla fall. I den bedömning som vi gjorde då så tyckte vi var trovärdigt det som huvudmannen lämnade till oss den informationen. Jag har pratat med 5 kockar som har jobbat under lång tid på Hälsans förskola. Och alla berättar för mig om en väldigt svår arbetsmiljö där man knappt kan laga mat så att barnen blir mätta. För mig låter ju det väldigt allvarligt. Om det som du säger så är det allvarligt. För självklart är det så att barnen på Hälsans förskola ska få en bra mat och att de ska få tillräckligt med mat. Så att den här informationen är jätteviktig då i vår kommande granskning. Ett mönster jag ser är att när det börjar blåsa och missförhållanden kommer upp till ytan så skyller ledningen på personalen. Det var så Hälsans förskola bemötte kritik i Nacka. På Kungsholmen svarade de att den tidigare kocken varit dålig och personalen inte tillräckligt stark. Nu hade de fått en kock som enligt vd:ns svar till kommunen höjde kvaliteten på maten dramatiskt. Men så ser jag i slutet av höstterminen ett meddelande till föräldrarna på företagets hemsida. Emerson, vår kock, är tyvärr sjuk på längre tid. Hur kommer det sig att kocken, efter bara några månader, sjukskriver sig? Kocken som skulle vända krisen och göra barnen mätta och föräldrarna nöjda. Jag träffar Emerson Araya och han berättar om sina första dagar i köket på Hälsans förskola. Det var i augusti i fjol. Som jag fick veta så hade det varit mycket kaos i köket. Maten var inte bra. Smakade inte gott, såg inte bra ut och för lite portioner. Det var så himla lite att vissa barn, det fanns inte barn till vissa, alltså mat till vissa barn. Och sen personalen åt inte också, för det var ingen mat alls. När Emerson börjar på Hälsans förskola får han instruktioner om budgeten. 12 kronor per barn och dag. Och att personalens matbudget dras från barnens. Jag försökte första veckan. Jag bara, det går inte, jag kan inte gå till... Jag fortsätter med min race. Jag sa till mig själv, om de vill ha skeden mig kan de ha skeden mig. Tänkte jag. Så jag fortsatte med min race och lagade maten och allt det där. Och vad sa de till dig då när de märkte det? Alltså de sa det, vi har sett att du lagar mat för 17 kronor. Det ligger ju över vår budget. Men genom att de sa till mig, vi har fått en liten kris. Våra föräldrar har klagat för förra kocken och det var det de sa till mig. Fortsätt med det, fortsätt med det. Fortsätt ligga över budgeten. Ja, fortsätt att laga den maten du gör, hur du har gjort det just nu. Det var det enda de sa till mig. Vem var det som sa det? Malin. VD:n. Yes. Emerson är med på krismötet med föräldrarna, där han presenteras av ledningen och får berätta om hur bra mat han kommer att laga. Men några veckor efter krismötet så får även Emerson veta att han måste dra ner på portionerna. Sen, jag tror det var ungefär efter en månad, så fick jag en möte med Malin. VD:n. Och hon satte mig ner i en rum där i Hälsans förskola i Kronan. Och då började de prata
angående budgeten och Livsmedelsverket och portioner och sånt att jag måste försöka nu gå ner till 12 kronor. Emerson börjar få ont i magen när han går till jobbet. Han skriver ett mejl som han skickar ut till de avdelningar dit hans mat levereras. Jag skriver till er med anledning att jag måste börja tillaga och servera mindre mat. Jag tycker själv det är tråkigt, men ska försöka tillaga mat så att ni kan bli mätta, men det är svårt. Tack för er förståelse, kocken Emerson. Efter ytterligare några månader vill han inte längre. Han kan inte förlika sig med företagets sätt att bedriva förskola och förskolekök. Och han bestämmer sig för att sluta. Hälsans förskolas vd Malin Hökeberg vill inte träffa mig. Men hon svarar på mina frågor över mejl. Hon skriver att Hälsans förskola har haft och fortfarande har problem i verksamheten. Och att företaget jobbar hårt med att komma till rätta med problemen. Hon skriver att hon förstår att det kan upplevas som provocerande. Att företaget gör vinst samtidigt som de har kvalitetsproblem. Men att pengarna investeras i förskolan. Nu höjer ledningen barnens matbudget från 12 kronor till 17 kronor. Jag ringer upp Malin Hökeberg igen. Vet du, Jorun, jag svarar jättegärna på dina frågor. Men ja, precis som jag har sagt tidigare så vill jag helst svara skriftligt. Men får jag fråga en sak bara när jag ändå har det på telefonen? Det här som du skriver som är så intressant att du förstår att det kan upplevas provocerande att ni gör vinst när ni har kvalitetsproblem. För det är ju så att det är inte det att ni inte haft råd att ge barnen bättre mat. Och då undrar man ju varför ni har valt att inte göra det. Ja, precis som jag sagt så vill jag vara säker på att jag kan ge korrekta svar på en gång. Så därför så, då känner jag mig mer bekväm att göra det, att jag får tänka igenom lite innan jag får det. Mm. Ja, men, och då en sak som du gärna får fundera på också då i så fall. Mm. Då undrar jag det här med er. Ni har ju höjt nu, skriver du, från 12 kronor per barn till 17 kronor per barn. Det är ju en väldigt stor ökning. Det är drygt 40%. Då har det ju varit väldigt lite tidigare. Jag undrar lite vad du tänker runt det. Tänker du att jag ska... Vill jag ska skriva ner frågorna och svara skriftligt eller tänker du att jag... Vill helst att du svarar att nu du över telefon, rent spontant. Jo, men det förstår jag. Jo, men det förstår jag att du helst vill. Malin Hökeberg svarar återigen på mina frågor via mejl och lyfter fram de åtgärder som har gjorts. Hon skriver, det ska inte finnas någon tvekan om att Hälsans förskolor serverar bra mat till våra barn. Jag har under arbetet med det här reportaget pratat med 25 personer som arbetat eller fortfarande arbetar på Hälsans förskola. Allt ifrån höga chefer på huvudkontoret till kockar, förskolechefer och barnskötare. Alla vittnar om en verksamhet med återkommande problem som drabbat barnen. Problem som inte hindrat företaget från att fortsätta sin expansion. Bara från Stockholms stad har Hälsans förskola fått 60 miljoner i skattepengar de senaste 2 åren. Utan att kommunen har undersökt maten. Först nu, efter vår granskning, höjer företaget sin matbudget. Jag har alltid varit, innan det här hände, liksom innan jag fick barn, innan det här hände, jag har ändå alltid varit i tron att liksom marknaden sköter det utav sig själv. Om du har ett privat sjukhus som ger dålig vård eller som inte liksom kundnöjdheten är låg, då kommer kunderna och patienterna gå någon annanstans. Så att för att det här privata sjukhuset ska klara sig så måste de förbättra sig. Förbättra sina, liksom, sina rutiner och liknande. Det funkar inte riktigt så på en förskola om det är ett års, eller mer än ett års väntetid för att få ett annat dagis. Jag kan inte bara ta min son från det här dagiset om jag är missnöjd och sätta honom på ett annat dagis som är bättre. Kan jag inte göra. Så det funkar inte.
Midyan Fahimi, du är ägare och en av grundarna till Hälsans förskola. Det skulle bli ett av de absolut bästa i landet. Blir det så? Det är vår ambition och vi jobbar med det. Men det är klart att vi har haft brister och det känns väldigt tungt att se att vi har brustit på ett rad områden. Men jag tror, är det som är tyngst att ta? Jag tror vår största misstag och brist har varit att vi har haft det svårt att jobba med våra chefer under många år. Vi detaljstyrde dem, det slet på våra relationer med dem och det avspeglar sig att så många av dem är kritiska mot oss. Du skyller på cheferna? Vad sa du? Skyller du på dina chefer? Nej. Jag säger att det är vi som detaljstyrer dem. Men ni skulle ha en god och trygg miljö, bra, god, näringsriktig mat. Här talas i vissa fall om knäckebröd och vatten. Knäckebröd och vatten tycker jag är överdrivet beskrivning. Men det är riktigt att vi har haft brister. Ja, men det förekommer ju. Det intygar ju de som serverade barnen det. Just. Jo, det är så att om vi var ute efter att ha så billigt som möjligt, då skulle vi ta in halvfabrikat och värma upp dem och servera dem. Det är billigast. Vi har där vi har haft möjlighet att ha egen kök. Har vi investerat i kök, vi har anställt kockar och då blir vi ganska dyrt. Vad vi gjorde fel var att vi tyckte uppriktigt att vår budget var korrekt. Och vi borde ha lyssnat på kockarna. Under 10 kronor per barn. Och det skulle räcka till frukost, lunch, mellanmål och frukt. Mindre än en tia. För det första, det är 12 kronor och som jag sa tidigare, vi medger att vi tänkte fel. Nej, men stanna upp här lite grann. Vi ser ju uträkningen från kocken, för det skulle räknas in även personalen. Så det blev ju en tia, till och med mindre än en tia. Jo, samtidigt är det så att de flesta barn kommer inte till frukost och äter inte mellanmål. Men min poäng är att vi har tänkt fel när det gäller maten, men vi hade budgeten. Men när det gäller totala kostnader, om vi var ute efter att ha billig mat, då skulle vi tagit in halvfabrikat och sålt. Vi ville ha en bra mat. Vi ville men 10 eller 12 kronor per barn. Alltså, ni skulle ju ha bra näringsriktig mat. Här pratar man om att barnen är hungriga. Föräldrarna fick själva köpa mat. Vi har pratat med anställda, före detta anställda föräldrar. Är du så snål och griden eller vad är det frågan om? Nej, jag tycker att misstag ska man inte blanda med girighet. För att om vi, vad är det då? Jo, det var så att vi tyckte uppriktigt att det här är en bra nivå och att de problem som uppstått, att de hängde på att det var dålig organisation. Ja, men från 2007 har du bedrivit den här verksamheten. Klagomålen om maten har ju funnits där under många, många år. Inte på det sätt som framställs i programmet. Till exempel i Nacka vi har inte haft så mycket diskussion om mat. Det var snarare personalomsättning. Personalen hoppar ju av för att de inte kan servera barnen godvärdig mat. Det är inte den bild som jag har. Det har funnits den typ av diskussioner. Du förnekar det här som vi beskriver i det här reportaget? Jag förnekar inte. Jag ser att det har funnits problem. Men jag ser att den helhetsbild som visas här, den är inte den verklighet som vi har. Vi har 500 barn som går till våra förskolor. Många föräldrar är där och skolar in sina barn, kanske 100 per termin. De äter med barnen, de är där i verksamheten. Och vi har, som ni också märkte på den mejlväxten vi hade med vår chef, vi har personal som engagerar sig. Så att det ska vara så dåligt, det stämmer inte. Alla vittnar ju här om att ledningen hela tiden har kommunicerat spara, spara, spara på maten. Så lite som möjligt, så mycket ska ni tjäna som möjligt. Det är en kostnadsfråga. Nej, det är så att vi... Ljuger de här som pratar öppet framför kameran och de som så att säga, före detta anställda och sånt där? Ljuger de? Nej, det kan vara missuppfattning. Det kan vara så att man har inte förstått varandra på rätt sätt. Eller vi har varit dåliga i kommunikationen. Men vad jag menar är att vi har inte försökt spara oss till lönsamhet. För att till och med när vi har haft få barn, vi har anställt ibland personal. Du vet att personalkostnaden är största. Till exempel nu i Kungsholmen när vi har haft färre barn, vi har anställt istället personal för att vi har ekonomiska resurser. Och vi har aldrig sagt att vi inte har pengar. Snarare vi har sagt att en liten överskott i verksamheten är bra för att kunna stå emot när det blir dåliga tider. Och vi har återinvesterat vinsten i verksamheten. Men det är först nu när vi har granskat det som ni höjer budgeten för maten. Mm. Varför först nu när vi kommer in? När det gäller andra problem, de har vi jobbat med länge. När det gäller matbudgeten, du har helt rätt i. Vi
trodde att vi ligger rätt. När ni började granska oss, då gick vi igenom det ett varv till och vi kom fram till att vi hade tänkt rätt. Ja, men det borde vara självklart när man ser hur lite pengar. När ni är nere på 10 spänn. Jo, men genomsnittet om du tittar i Stockholm, det är bara kanske någon krona över det. Så om du vill visa en krona, då kan man säga det. För det är en stor skörd. Du borde väl själv förstå att det inte räcker. Man har ju sagt det till er från föräldrar. Du menar väl att du inte har hört detta? Från anställda, från kockar. Du ser ju och hör vad de säger. Har du varit helt döv? Som jag sa tidigare, vår uppfattning har varit att matbudgeten var i linje med andra. Jo, men ni fick ju larm om att det funkade inte. Ja, och vi gjorde fel att vi inte lyssnade. Men varför gjorde du inte det? Jo, för att det var fel gjort. Men varför lyssnade du inte om du ska nu ha en förskoleverksamhet som ska vara en av de bästa i landet? Då handlar det ju om att du bedriver en verksamhet som skämmer ut sig på det här sättet? Jo, självklart. Jag är ledsen och jag tycker att det känns väldigt tungt att det har blivit på det här sättet. Du är ju en samhällsdebattör där du förordar fri och privat konkurrens. Tror du inte motståndarna till det kan använda din verksamhet som ett argument, som ett skräckexempel? Självklart kan de göra det, men som också framgick av programmet, vi har återinvesterat all vinst vi har haft och några miljoner till i verksamheten. Jo, men det är för att expandera. Vad säger du då till de föräldrar som har haft sina barn där under flera år nu? Vad säger du till dem? Jag säger till dem att om de har känt, och i några fall vi har här, de känner att det har varit brist, jag är uppriktigt ledsen. Och vi gör allt vi kan för att åtgärda de brister. Vi har gjort en hel del. Och när det gäller helheten av vår verksamhet, vi har en bra förskoleverksamhet, de har själv sett det och vi har bra medarbetare. Ska du lyssna i fortsättningen, det som du inte har gjort? Framförallt, vi ska inte detaljstyra, vi ska lyssna bättre. Tack så bra. Tack så bra. Vill du veta mer eller vill du granska oss? Använd UG-referens. Om ni har några frågor om kvällens reportage så kan ni gå in och chatta med reportern Jorun Collin och redaktören Henrik Bergsten nu, och de är med en timme framöver. Programmet är slut för ikväll. Uppdrag granskning nästa vecka. Det handlar om en människa som följer igenom samhällets alla skyddsnät och dog. Ja, det var väl inte så man hade trott att det skulle bli faktiskt. Men alla... Det blir väl små misstag utav alla och så blir det katastrof till slut. Påskdagen förra året hittades Egon Karlsson död i en sandlåda på järnvägsstationen i Herrljunga. Han var mager, utmärglad och han hade frusit ihjäl. Lika ung som mig, samma ålder. Och han hade pengar och han hade bostad, han hade ett liv, han hade intressen. Han ska inte dö här. Det är bedrövligt. Det är ju inte värdigt. Jag menar, sluta i en sandlåda och väga 48 kilo. Vad fan det handlar om liksom. Det är bedrövligt.